啊，你确定了不？天哪！天哪，兄弟，你确定？啊，你får ställa er fram. Ni ska vara topp fem i alla fall. Ja, lycka till med. Lycka till. Häng på mig. Lycka till. Hela vägen. Det här är många snabba med idag.
Visa rätt. Tackar.
Han blir nog svårslagen idag. Ja, då får man jobba hårt när det blir tekniskt. Ja, det. Han sprang ju skitbra på Gallaberget trailrun förra året. Han slog med nytt vanligt kort, tror jag. Ja. Sen hade 35 eller 36 på den månaden. Alla andra, den snabbaste tidigare var 38.
Ja, fan. Jag får
Nej, det är lite halt. Min nästan när du får med filmen. Ja, precis. Sen måste du få den. Ja, men jag tror det. Jag kollade inte framåt då, men jag borde ha fått den. Annars får du återskapa den efteråt. Ja. Ja, men vi tagit in många placeringar. Behövs inte så mycket snabbare. Ja. Precis.
Tackar!
Tackar.
Tackar, tackar. Thank you.
det är bra. Hej på. Tackar. Bra jobbat. Jag sprang rätt. Ja, exakt. Jag har så dåligt samvete för jag svurit på din fel. Ja, precis. Jag måste bipa det där. Fundera på om jag skulle censurera det. Se vad barn tillåtet liksom. Ja, men jag kan
kanske låter en kristen publik. Jag vet inte. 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 J